Tjena, Kalle Johansson här. Idag håller vi på att fotografera till min nya singel som kommer släppas i början av året. Och sen vill jag säga att detta är ju första vloggen. Och ni kommer att se massa mer behind the scenes framöver. Så ha det gött så länge. Följer mina lagar och lyssnar inte mer på dem. Ett ögonblick som lever kvar. Hela livet var där. Jag var ung, jag var kär. Kommer aldrig någonsin glömma den där dagen då livet sa här. Som hon var miljonär. Kommer aldrig någonsin glömma den där den som säger kom. Må vara ett korn i rymden, hon ut som fattat tyngden. Inget går ju i repris, inget går i repris.